Jag har lite om traditioner i Tyskland. Om 16 december, vi har Nikolausdag. Så alla barn clean skor. Och then you put the shoes out of the house, or you put them into the fireplaces, and then Nicholas comes and puts it with candies and chocolates and oranges and nuts, and it's like our tradition. Then on the picture in the bottom it's påsk, and when we have Eastern, shall we translate something? Or? Ja, vi kan ta det första då. De ställer alltså ut stövlar och även stövlar i spisar. Vi hänger upp sockar vi. Ja. Med gyro då. Men det är samma i Holland. Det är också den traditionen att vi ställer ut så. Men det här är alltså 16 december. 6 december. Vi hänger ju upp våra gyro den 24 vi. Våra sockar. Det andra bild är påsk. When we have Eastern, the Easter rabbit comes and hides eggs in the garden, and then the kids have to go into the garden and search for chocolate eggs and these things. You don't have it like you have these letters. You don't have that. Påskharen kommer och gömmer påskägg ute i trädgården. Man går och letar efter dem. Det är lite som här. Det är kul. Vissa har det här också att man kastar liksom så här stora påskägg och gömmer dem lite så här. Det är lite på samma sätt. Men nu rör det den här påskreglerna då. Ja. On the other bit, 1 May, we put this tree up on the 1st of May, because we celebrate like that spring is there, and if you love someone, you put for this person also a tree up, so it's like really big and really nice. Räckte upp handen. 1 maj har de också en tradition att fira att sommaren är på gång. Det är liksom lite grann som en midsommarstång då. Vi firar ju